Not on tower diver. Oh, the Lermiera. I think so. You're back here for your finger. Okay. Fan perfekt, ja. Fan, vi ska vänta på det här. Så gör de det också. Eller? Alla är på visten. Det verkar ju gå bra. Vad fan? Visten, kom. Visten. Nej. Så. Så jävla enkel. Uff. Bra Måge.